så viktigt man inte gör detta direkt att vi gör de andra små steg först. Att vi kan få dem att flytta tillbaka i sin hjärt. Få dem tillbaka igen. Det är så viktigt man inte gör detta direkt att vi gör de andra små steg först. Att vi kan få dem att flytta tillbaka i sin hjärt. Få dem tillbaka utan vi kan få en bättre effekt av att ta responsen. Upp och ner. Att få dem till bättre kliv inåt under magen. Ibland vi kan få en bättre effekt av att ta responsen. Upp och ner. Att få dem till bättre kliv inåt under magen. Nu, när jag går i ponyklubb 8-9 år, jag lärde den uppsättning. Jag lärde det i min reglärarutbildning, en hästutbildning i Irland. Jag vet det lärdes ut i Stromsholm och i Flinga på deras system. Tyvärr väldigt få gör så. Många av oss hoppar upp, dunsar ner i sadeln, hästen går iväg, vi drar dem i munnen. Han vill inte stå still och börja skratta. Förstår ni min poäng? Så på en kall häst, de får dubbel bestraffning innan de inte ens börjat. Ja. Och han har alltid gjort så. Ja. Så jag tar överdrivet mycket tid med de här grundhållningen. Plus de vanliga. Men märkligt nog, när men lägger lite extra tid med de här grunderna först. Longering blir bättre. Tomkörning blir bättre. Så utan att jobba med longering eller tomkörning, då gör det ganska bra. Om det tror vi menar för en häst som inte longerar förut. Men jag jobbar mest med de grunderna innan. När hon är lugn, jag tar över benen. Utre fot i stigbygel. Nu jag krunkar ner mjuk i sadeln och sen jag säger tack. Massera henne. Jag har bagen och kollar på ornen. Så jag är centrerad själv. Vissa gör lite så. Kolla när vissa kan bli livrädd om man kommer här. Jag vill försöka vara mer här. Centrerad. Och en mjuk ner. Någon frågar. Om jag går till exempel från stallet till Håge, det är utbildning. Så jag går med hästen, vi har Håge här, vi öppnar, vi lyfter upp så den inte på marken, vi framdelsvänder, vi kan göra en riggning, vi stänger, vi backar ett steg, två steg, vi backar, vi vänder igen och vi går back två steg igen, and then we öppnar. And then we back it to the stockade and we say, varsågod. Har någon sett när folk steppar hästen ut i hagen och innan de är nästan in i hagen, innan de har steppat hästen börjar galopera iväg. Har någon sett detta? Det är livsfarligt. Det är livsfarligt. Så igen, det är utbildning innan ut i hagen, ingen telefon. Inte kolla på min telefon på vägen. Det är utbildning. Så det är 100% naturligt att det blir så. Vi ska inte göra så mycket mer med henne när hon har varit väldigt, väldigt bra.
mig på nu utan att ha jorden spänt och sabbatsgavaren still. De som jobbar hos mig kan göra så också. Det är inget som jag har uppfunnit. Jag har lärt mig att bli bättre med åren att kunna göra så. Så sadel, om vi gör fel, sadel glider. Jo, och sen om man vill ha pall. Pallen är jättebra. Det är okej, ha pall. Men jag måste hjälpa dig att se varför. Kan man vara orolig när jag känner jorden där under. Men det är inte ens vad säger du här. Okej, två saker. Vissa säger, jo, jag tycker inte om pallen alls. Pallen är jättebra. Men, tycker jag, om vi är unghästutbildare, eller proffs som rider hela tiden för sur eller hoppning, jag tycker vi ska kunna hoppa upp utan pall. Oxer.